Black cheese. Okay. Black cheese. Wait, did you? Bush stinks. Stinky stinks, stink and stankin'. Trap all then do it. How nice. Where you at, huh? Where you at? World domination. It's a world dom. It's on. How nice. How nice. Vou jobbar du på just nu? Min skiva World domination liksom. Go buy that shit nigga. Ah, vad nice. World domination liksom. Vad är din favoriträtt? Domoda, Gambians domoda. Domoda, vad är det? Vad innehåller det? Jordnötssås. Det är så potentisk jordnötssås. Jordnötssås. Vilken är din favoritfilm? Den är svåra som jag tror. Om jag ska vara ärlig, jag tror det är How High med Mettman och Redman. Såklart. Jag tror. Om du fick välja en superkraft, vilken skulle det vara? Om jag skulle välja en superkraft, jag skulle kunna flyga. Flyga, okej. Okay. Vart skulle du flyga i så fall då? Första stället skulle du flyga till? Första stället skulle flyga till Sydafrika. Jag tror. Och sen Nordpol. Kanske Nordpol. Ja, oh, nice. För att du är kall. Det är också nice. Men vad heter det? Vilken är din favoritchips? Favoritchips? Jag ska inte ljuga. Det är sådana som linchips med salskim, onion och vegan. Wow. Okej, vem inspirerar dig mest och varför? Tupac. Eller Gucci, man. För han har sån fit chain med diamond chain. Homer Simpson, diamond chain. Om du fick ändra en grej i världen, vad skulle det vara? Om jag skulle förändra, jag skulle... Hey,